Hej allesammans och välkomna till Tillberga-podden. I dagens avsnitt så gästas vi av Olof Lugdö, Fältande Nu hoppas jag att jag sa ditt efternamn rätt. Det stämde så bra så. Härligt. Ja, tanken var väl att vi skulle vara en till här men det blev du som kom. Ja, det jobbet kom emellan kan vi säga. Mm. Förstår det, men vi är tacksamma att du kom och gästade. Trevligt att få komma. Du, om jag säger så här, fältande socialsekreterare, då, då tror jag i alla fall, jag antar att det är rätt många som, det är lite oklart kring just själva titeln när man hör fältande socialsekreterare, så att min första fråga är lite så här, kan, kan du beskriva jobbet? Ja, det kan jag göra till en viss del. Um, vi är socialsekreterare, så vi jobbar på socialtjänsten. Men istället för att spendera större delen av tiden på kontoret så är vi ute på fält. Alltså vi är ute på områden, skolor, fritidsklubbar, fritidsgårdar och jobbar uppsökande och relationsskapande i huvudsak. Så att vi försöker vara där barn och ungdomar är för att så alla har det bra och bilda relationer med dem och kika så att det inte händer någonting och var trygga vuxna ute också. Mm. För just när man hör själva titeln fältande socialsekreterare så antar jag att det är en del som inte riktigt har koll på vad en fältande socialsekreterare jobbar med. Att det är, hur ska man säga, ja men lite oklart. Det är en ganska obskyr titel och det är inte alla kommuner som har okay. den titeln heller i arbetsregistret så att säga. Aha. Vad Men, kan det heta annars då? Om det är en socialsekreterare så heter det fältande socialsekreterare. Det är bara det att inte alla som har det yrket i sin kommun. Okay. Sen har vi fritidsfältare också som jobbar inom fritid och förebyggande, alltså som på gårdarna. Aha. Och som också kan vara ute och fälta, ute på områdena och springa runt och prata med ungdomar där. Men den stora skillnaden är att vi är inom socialtjänsten. Det är en ganska komplicerad arbetsroll också, så den är svår att bryta ner. Det vi kan säga, det vi försöker förklara med det är att vi är ungdomarnas socialtjänst som är ute på gatorna. Mm. Men du Olof, vad var det som fick dig att börja med det här yrket? Jag jobbade på fritidsgård i många år och kände att jag ville inte göra någonting mer, men göra någonting annat. Försöka hjälpa till på ett annat sätt också utbildade mig således till socionom och sen halkade jag in på det här yrket lite grann och det är den bästa snubblingen jag gjort i hela mitt liv skulle jag påstå. Mm. Därför att man får vara ute, man får bygga relationer, det här är ett rent socialt arbete. Vi verkligen söker upp för att vi bryr oss och försöker hjälpa till och försöker vara där ungdomarna är och där problemen kan uppstå. Ja, eh, jag tänkte på ni är ute som du sa och går i områdena. Hur många är ni som jobbar i Västerås? Fem aktiva fältare i nuläget. Men förhoppningsvis ska vi bli fler. Har ni speciella områden som ni går på i arbetsgruppen? Nej det har vi inte. Vi har vissa huvudområden som vi har delat upp sinsemellan oss. Och där ska vi ha de flesta av de professionella kontakterna. Och där ska vi ha lite mer kännedom om ungdomarna som rör sig på gatorna och man ska ha lite bättre relation till dem. Men vi är ute över hela stan allihopa. Mm. Så att, att vi går in på varandras områden väldigt flitigt kan vi säga. Så ni täcker upp ja, i princip hela... hela stan? Hela stan. Ja, hela Västerås och sen omkringliggande orter som Irsta, Tilberga, Högåsen och Skultuna. Mm. Ja, då är ni lite överallt. Ja, herregud. Ibland behöver vi dela upp oss fler än vad vi egentligen är för att hinna med. Ja. Och vad sa du, i dagsläget var ni fem? Fem. Eh, idealt då, antal? Hundra, skulle jag säga. Men det är en utopi vi aldrig kommer uppnå. Men eh, ju fler desto bättre. Ja. Jag bara tänker tillbaks lite när man själv var ungdom. Eller var det, jag minns, Föräldrar på stan. Mm. Det fanns något annat. Nu står det lite still. Men var det någon typ av socialarbetare? Nej, det, var, det är ju frivilliga volontärer som går ihop för att försöka förbättra stadsdelarna. Mm. För att vara närvarande vuxna ute. Medan vi har ju fördelen att eftersom vi är inom socialtjänsten så kan vi också följa med ungdomar in till socialtjänsten. Samt att vi har träffat på en ungdom några gånger ute, vi har sett ett beteende eller vi har kommit bra överens med dem och sen blir de inkallade på socialtjänsten av någon anledning. Då har vi möjligheten att följa med dem in på det mötet om de vill, till exempel. Mm. Så att vi kan vara närvarande under hela kedjan från ute, fritidsgård, socialtjänst, skola vi kan vara med ungefär vart som helst. Så de här, ja, till, nu kommer jag bara på det, spontant, men Föräldrar på stan, men de jobbade ideellt då? Det är föräldrar på stan har jag för mig var en ideell Aha. organisation. Sen har vi Fritidsfältarna också till exempel. Ska vi nämna dem lite då? Fritidsfältarna? För nu tror jag också att det är många som sitter och lyssnar så här, vad vadå, Fritidsfältare, vad är det då? Det är mer eller mindre samma sak, fast de jobbar för fritid och förebyggande, så de har inte socialtjänsten som arbetsgivare. Utan de jobbar för fritidsgårdarna. Men de är också uppsökande, de är också relationsskapande, de går också runt för att se till så att det är lugnt ute på gator och torg. Ja. Men själva titeln då, eller titeln, men själva men yrket det här social, alltså fältarbetare, är det någonting som har funnits jättelänge? Eller är det någonting som har tillkommit de senaste 15-20 åren? Nej, längre än så skulle jag vilja påstå att jag har funnit. Det här ska inte jag gå ed på däremot, Nej. men jag har för mig att det uppstod 80-90-tal. Att vi hade kopplingar, men från början så var det ofta till exempel en polis, en fritidsledare och en socialsekreterare mm. som var ute och gick tillsammans i uppsökande arbete. Mm. Så. Ja, för nu när du nämner det, jag, jag, jag minns också att det fanns kvarterspoliser ja. när man var eh, yngre. Mm. Det kanske inte finns kvar längre. Nej, kvarterspoliserna har tyvärr försvunnit. Ja. Tyvärr säger jag, men ja. det är en personlig åsikt. Mm. tillräckligt. Mm. Ja, men som du sa, fler vuxna ute. Det, det, det skulle ju behövas kanske kvarterspoliser. Ja, och i mina ögon så får man en större chans att faktiskt bygga relationer till de man ska hjälpa om man är ute på ett kvarter. Så man verkligen vet vilka det är som rör sig där och man hinner prata med dem och man hinner säga hej och inte bara rycka ut när någonting går snett utan man hinner vara där även under vardagen. Mm. Hur, känner ni att, hur känner ni att ungdomarna ser på er? Som du sa, ni är en myndighet. Känner du att det är många som också inte har koll på vad, vad ni gör? Det tror jag absolut att det är många som inte vet exakt vad det är vi sysslar med. Men de flesta ungdomar vi träffar brukar alltid vara glada och stå och snacka en stund och det brukar aldrig vara något bekymmer att skapa kontakt och det är väldigt få som är aktivt otrevliga eller hotfulla. Utan det brukar vara väldigt bra stämning när vi kommer. Mm. Du, jag har en liten punkt här. Utmaningar, för och nackdelar har jag skrivit upp med jobbet. Fördelarna? Fördelarna mitt perspektiv är att det är ett hysteriskt roligt jobb. Och man får chansen att genuint hjälpa folk man stöter på. Mm. Och vi är närvarande när det händer stora saker i Västerås. Vi är närvarande ute på gatorna. Vi är närvarande på gårdarna, på skolorna. Så vi får en väldigt bred kännedom om staden. Och vi får en väldigt bred kunskap om barnen som rör sig här. Och vi får ofta väldigt bra relationer till dem. Aha. Några nackdelar då? Eller finns det någon som? Inte sådär direkt som jag kan komma på faktiskt. Utan jag tror att rollen fältande socialsekreterare är väldigt viktig i ett samhälle. Och jag tror att den kan göra en stor skillnad i längden. Mm. Eh, jag tänker på, som du sa nu, Västerås, fem stycken. Har du någon kännedom om hur det ser ut i övriga landet med fältarbetare? Fältande... Fältande socialsekreterare just finns inte jättefriskt av enligt min kännedom. Sen så har vi samarbete med små kommuner runt om Västerås som Hallstahammar, Köping, Sur och sådär. Mm. Som också har sin form av fältarbete även om det inte är fältande socialsekreterare. Okej. Okay. Så att de har fältarbetare men som inte har eran utbildning då kan man säga? Våran utbildning kanske men inte våran befattning. Utan de kan vara anställda av fritid. De kan jobba på gårdarna och sen vara ute och gå. Eller de kan jobba för ett privat företag. Eller de kan jobba för ett kooperativ. Det är väldigt olika anställningsformer. Men det är samma syfte. Att vi ska vara trygga vuxna utomhus. Ja. Som ska kunna hjälpa till. Mm. Eh, nu kommer vi in på det här med utbildning. Då. För, att, för att bli fältande socialsekreterare. Vad, vad krävs det då för utbildning? Ja, det är ju där socialsekreterartiteln ställer till det lite grann. För att, för att bli socialsekreterare så måste man vara socionom. Och då får man gå en tre och ett halvt år i högskoleutbildning. Mm. Och jag själv gick här på MDH, Mälardalens högskola. Och blev examinerad i januari det här året faktiskt. Okej, okay, så du är rätt så ny i, i branschen? Det kan man säga. Ja. Eh, och men eh, tidigare då, innan, eh, innan du blev eh, fältande socialsekreterare, har du, har du jobbat med något liknande? Jag har jobbat med ungdomar i flera olika roller. Precis innan dess så jobbade jag mycket med fritidsgården, mm. här runt i stan. Jag kanske ska tillägga lite också att du har ju även varit på våran gård och jobbat. Det, det har jag ju också. Ja. Varit. Jag höll på det en stund. Men jo, nej för sjutton. här har jag varit och hängt i också. Ja. Och då när du jobbade som fritidsledare också, var det då du lite så här, vad ska man säga, var det det som sådde fröet att du ville studera vidare? Det var det. Halsta Hammar hade en drive under tiden jag jobbade som fritidsledare för att vara ungdomscoach, vilket är deras version av fältande socialsekreterare där mm. i Halsta. Och jag sökte det jobbet kom jag på och jag kom en viss bit i rekryteringen men det föll på att jag inte hade någon utbildning. Så då tänkte jag att nej, men då får jag lov att utbilda mig i sådana fall. Mm. Så jag sökte in mig på den linjen och gjorde utbildningen och under utbildningens gång så lyckades jag halka in på Västerås och fältande socialsekreterare. Mm. För jag tänkte just själva, själva titeln socionom, eh, den är väl rätt bred? Den är väldigt bred. Så väldigt ut, bred. Ja. Och utöver att jobba som fältande socialsekreterare, och vad, vad finns det för andra eh, jobb inom du kan jobba som handläggare inom socialtjänsten, utredare, du kan sitta på mottagningen, ta emot ärenden. Du kan jobba på våld i nära relationsenheten. Du kan också jobba som kurator på skolor. Du kan jobba som fritidsledare med den utbildningen. Mm. Du kan göra, inom det sociala spektrat så är det en väldigt, väldigt bred utbildning. Mm. Um, arbetstiderna då? Hur uh, jobbar ni? Vi jobbar ett ganska delat schema. Vi har på veckodagar antingen två olika pass vi kan försöka få tag på och det är 9-5 eller 1-10. Så att vi försöker ha täckning varje dag från 9 på morgonen till 10 på kvällen. Och sen på fredagar och lördagar så jobbar vi fram till halv 1 och 1. Ja, det är rätt sent. Vi försöker vara ute när ungdomarna är ute, när de är som mest aktiva. Ja. Och då har vi anpassat tiden efter det. Ja. Och lite så hur lägger ni upp ett arbetspass då? Lite olika baserat på vilken tid det är vi jobbar. Dagpassen ser väldigt annorlunda ut mot kvällspassen. Men det är kvällspassen vi huvudsakligen är ute och fältar på. Mm. På dagarna så kan vi åka till skolor eller vara ute på klubbarna när de öppnar. Men det egentliga fältarbetet, gå på gatorna, vara ute och röra sig sker huvudsakligen på kvällstid. Mm. Och då försöker vi anpassa baserat på behov i staden. Så att vi har väldigt många samarbetspartners och vi vet ungefär hur rörligheterna ser ut eller vart det kan vara oroligt eller om det är någon stor happening som händer den här kvällen eller någonting liknande. Då försöker vi lokalisera oss dit. Mm. Och sen har vi vår fälttelefon som vi alltid har med oss så att om någonting inträffar eller någon, någonting händer eller någon vill få tag på oss för att berätta någonting så kan de alltid ringa och då gör vi om prioriteringar löpande. Det känns rätt så flexibelt. Ja, herregud. Också. Ja, utan vi försöker ju vara där vi behövs mest. Ja. Och vart det är, är ju väldigt olika från dag till dag och timme till timme till och med. Mm. Det finns, vad ska man säga, inga speciella ställen då som ni känner så men de här brukar vi besöka oftare. Jag tänker på centrum eller Jo, centrum är vi på ganska mycket, men det baseras också till en viss del att vi har vårt kontor nere i centrum. Mm. Och sen försöker vi dela upp oss så mycket vi kan efter områdena i Västerås. Mm. Så att vi inte ska tappa något område eller tappa kontakten med ungdomarna i något område, utan vi vill ju verka för att vi ska ha bra relationer. Och då måste vi ju vara överallt, så att vi inte bara blir passiva besökare på något område, utan vi vill ju vara delaktiga. Mm. Då kan jag tänka mig att det beroende på årstid också i ert jobb blir eh, ni ute mycket. Mm. Eh, Vinter, sommar. Eh. Väldigt stora skillnader. Ja, det var lite jag tänkte på hur, hur skillnaden just med att, jag menar. Men det är, un, barn och unga rör sig ute betydligt mycket mer på sommaren så att då blir vårt arbete mer flexibelt. Så då åker vi runt till badplatserna. Vi åker upp till Äkneberget, vi åker ut till ängarna, vi försöker vara där vi tror att ungdomar är som Lökarängen till exempel. Mm. Medan på vintern så är det väldigt få personer som hänger i hökåsen mm. Och då blir det ett väldigt nedprioriterat område under den perioden. Mm. Utan vi försöker ju hela tiden anpassa oss så att vi ska vara där vi har störst chans att göra en skillnad. Nu vet jag att du, som du sa, du är nyexaminerad och så, men jag tänkte de kollegorna som du har pratat med som jobbar längre, har, märker man att det här med hur ungdomar att platser byts ut? Väldigt mycket. Utan det är från år till år skulle jag säga. Mm. Att även om ni som jobbar här på gården, ni vet väl ungefär vart ungdomar hänger i Tillberga? Ja. Och ni vet väl också att det har säkert skiftat genom åren lite grann, att varje ny kull hittar sitt ställe att hänga på lite grann. Sådär. Så vi, vi försöker hålla oss uppdaterade, för vi vill ha väldigt bra samarbete med gårdarna till exempel. För att mm. ni sitter inne på så mycket information som vi har så himla mycket nytta av i vårt arbete. Mm. Eh, du, du nämnde tidigare också eh, det här med samarbetspartners. Mm. Eh, vilka kan det vara då? Vi samarbetar med ungdomspolisen, socialtjänsten, fritidsförebyggande, alltså gårdarna, klubbarna, skolorna, alla vi kan egentligen. Utan vi söker alltid nya samarbetspartners som gör att vi kan bli bättre på vårt jobb och mer effektiva. Mm. En liten personlig fråga då Olof. Kan du känna dig otrygg någon gång på jobbet? Jag tänker mig ja, men situationer där det kan bli ja, uppstå dålig stämning. Det kan det absolut bli. Det är inte alla som är jätteglada när vi kommer gående. Det är för att vi kan också störa en hel del för de som inte vill att vi är där. Mm. Men jag har aldrig känt mig otrygg. Det har jag aldrig känt mig. Men att folk inte alltid vill ha oss där, absolut. Det tar vi också som ett ganska gott betyg på att vi är på rätt ställe. Ja, men att komma och störa lite. Ja, men precis. Mm. För det kan jag tänka mig att det är många som säger, ni är ute mycket på kvällar, det är mörkt och just så här, vissa situationer som kan vara lite, ja men att det känns lite otryggt kanske, ja. vissa kan tycka. Men du personligen känner aldrig att? Inte gjort hittills. Nej. Sen kan väl uppstå situationer där man skulle känna att det blev obehagligt självklart. Men det har inte hänt. Nej. Så ta i trä på den. Ja, ta i trä. Eh, jag tänkte också på eh, när du jobbar, nu när vi är inne på det här med trygghet och så. Eh, personalstyrkan. För jag antar att du inte går ut det själv. Nej, när vi är ute och fältar måste vi vara minst två. Sen om vi besöker gårdar eller skolor då, då kan vi åka dit själva där det finns andra, annan personal. Då. Mm. Men när vi är ute och går då måste vi vara minst två. Minst två, men gärna skulle man kanske vilja vara ännu fler då eller? Nej, vi delar faktiskt upp oss i par även när vi är fler som jobbar. Okay. För att kunna täcka av så mycket områden som möjligt. Mm. Men minst två, man får inte gå själv? Nej. Okej. Okay. Eh, befogenhet då, vad, vad har... Vad har, ni, vad har ni för befogenheter? Väldigt få skulle jag säga. Utan Vi är som vilken socialsekreterare som helst. Vi kan inte, Vi har ju inte polisbefogenheter. Vi har ungefär samma befogenheter som ni har på fritidsgårdar. Mm. Att vi har rätt till att göra det som andra människor också har rätt att göra. Men vi har inga utökade. Nej, okej. Okay. Ni, ni vad ska man säga? Ni, ni kan inte hålla fast? Nej. Nej. Så det är ungefär som våra befogenheter då kan man säga? Ja, ja. och sen, så, sen eftersom att vi jobbar på socialtjänsten så kan vi upprätta ärenden och vi kan ordna ordosanmälningar precis som ni också kan göra. Bara att vi kan göra dem själva. Vi behöver inte skicka in dem utan vi kan aktualisera som det heter på egen hand. Mm. Du Olof, om du fick vara politiker för en dag Finns det någonting du skulle vilja förändra? Lite beroende på vilka befogenheter jag skulle ha som politiker. Mm. <laughs> jag är, Men i en drömvärld så skulle jag vilja att föreningslivet till exempel blir gratis så att fotbollsklubbar och liknande kan ta in folk som kanske inte har råd med det. Vanligtvis. Och för det vet vi också är en väldigt stor trygghetsfaktor och en friskhetsfaktor för ungdomar att ha ett föreningsliv som de håller på med. Mm. Och jag skulle i den bästa av världar helst vilja göra socialtjänsten statlig och inte kommunalt styrd. Okej. Okay. Och ja, bakgrunden till det är att så länge kommunerna är de som bestämmer om socialtjänsten så finns det alltid en risk att man får olika bemötande och olika möjligheter i olika kommuner. Om det är kommunpolitiker som avgör. Mm. Till de föräldrarna nu som lyssnar på podden, jag hoppas att några lyssnar på den, eh som har tonårsbarn som en liten avslutare nu finns det någonting du skulle vilja säga till, till dem? Vi finns här för att hjälpa till och var aldrig rädda för att kontakta oss ifall det är någonting om ni har funderingar på vissa områden om ni undrar vad som händer ute om ni har tankar som ni behöver lufta eller om ni bara behöver fråga någonting specifikt så hör av er till oss. Vi finns här för er skull och för era barns skull och vi vill verkligen bara hjälpa till. Ja det känns tryggt att höra Olof. Om man nu vill komma i kontakt med er då om man är orolig för sitt barn, hur gör man då? Bästa sättet att ringa oss och det kan man nå oss på nummer 021 39 36 04 Alternativt kan man mejla oss på @vastras.se. Ja men det kan vara bra att veta. Absolut och vi uppskattar alla samtal vi får. Mm. Du, som en liten avslutning då, finns det någonting du skulle vilja, som man säga, någonting som jag kan ha missat som du skulle vilja tillägga eller känns det som att jag har fått med det väsentliga? Jag tycker du har varit väldigt grundlig. Ja, det känns som att det blev väldigt grundligt. grundligt. Så att, och jag vet att du är vi gör det här på din arbetstid så att vi ska försöka hålla det lite kort. Men jag vill tacka dig Olof för att du medverkade i podden. Jag hoppas att de som hör det här nu har fått lite mer inblick och förståelse i ert jobb och vad ni faktiskt gör. Hoppas det också, men det, är, det kan bli luddigt även för oss ibland. Men som sagt, huvudmålet vi har det är att hjälpa till. Mm. Att om man tar med sig någonting så vill jag jättegärna att det är det man tar med sig. Ja, okej. Okay. Då tackar vi så mycket och lycka till i framtiden nu. Ja, tackar, tackar. Hej.